Hallå allihopa! Välkomna tillbaka till ett nytt 90 ekavsnitt. Idag är vi inne faktiskt på Creative-servern. För att Jakob håller på att bygga lite järnvägstunnelar som vi ska ha under Osir. Och ja, vi, vi, Han håller på med fyra korsningar. Tror jag det, det här är är en järnväg som kommer vara i ett nytt ställe som jag kan visa senare i videon. Så vi, vi kommer ha typ två järnvägar. Vi har ett äldre ställe som vi inte har typ byggt. Marcus har gjort några Red kopplingar där men ja, vi ska bygga ut den också. Men sen så kommer den leda in till det här antar jag. Som är ett mycket större järnvägsställe. Men den ser väldigt cool ut. Så vad han håller på just nu är att eh, han håller på att testa lite så här designen på hur själva stoppet ska se ut. Eh, och det enda jag tänker just nu bara är ju att eh, han har valt gravel som golv här, men det kanske inte, kanske inte skadar riktigt. Vi får se. Så vi ska testa någon så här design på själva stoppet här. Så vi, yes, vi kommer tillbaka när vi har hittat någon fin design. Okej, okay, så då har vi hittat någon form av lösning. Um, vi, vi är lite osäkra hur vi ska göra det på bästa sätt. Så Det får bli helt enkelt att den här knappen går till vänster sida. Den här knappen går framåt och den här knappen går till höger. Lite förvirrande enligt mig men eh, eh, att jag, man är så van vid att här är vänster, här är höger Då tänker jag att det där är höger och sen finns en knapp här. Eh, men men, det, det får bli så. Vi, vi utforskade lite tanken med typ så här hur det hade varit om man hade tagit en item frame. och så får man liksom ställa in den på att nu pekar den till vänster, så då åker man vänster. Pek, pekar framåt, då ska vi framåt. Pekar höger, ska man framåt. Eh, men jag är inte så kunnig på Redstone, så jag vet inte hur man hade kunnat göra ett sådant system. Eh, så det, det får bli den här lösningen, tänker jag. Sen så får vi ju även då eh, göra så att den här går ner. Så, på något sätt. Uh, så får man sitta här. Med Minecraft får man välja knappar framåt och så åker man vidare. Uh, jag, tror, jag, tror det är, jag tror det är så det får bli nästan. Så jag antar att jag... <coughs> Okej, okay, här var det hål. <laughs> jag var inte på button, skulle, på att den skulle... Att allting flög. Jag tror allting var faktiskt under marken. Okej, okay, uh, Så vi ska göra de här... Där var Gravel. Vi bygger upp uh, ett rödljussystem här. Då. Uh, och Det kommer inte vara något avancerat för jag är så duktig jag är inte på Redstone. Uh, så, so, ja. Uh, yeah. Då så, då är hela grejen färdig. Då. Uh, vi ska testa den här också. Uh, jag skulle ju inte vilja säga att den här är det mest kompakta och det mest optimala sättet att göra det på. Uh, jag Jag går bara efter att koppla in kablarna rätt. liksom. Uh, förhoppningsvis är det inte jag som ska bygga upp den här survival i survival. Uh, so, uh, jag litar på Jakob på den här. Men vi ska testa så att, bara se så att alla vägar funkar. Så vi sätter oss i en Och ska vi se här nu, bara så att vi håller koll på vilken väg som är vilken. Här nu. Vi ser till vänster. Ja. Den funkar. Varför funkar inte den nu? Ja, vänta, okej. Okay. Okay, nu tror jag det ska funka. det um, samma hål va? Nej. Okay, då testar vi igen. Uh, vi åker vänster. Okay, nu funkar den. Vi åker framåt. Den verkar funka. Vi åker höger. Och den funkar. Nej! Så Den här verkar ju funka då. Vi kan egentligen bara göra så här. Okay, den svänger rätt, den svänger rätt och den svänger in där. Nice! Den svänger om den och den svänger om den. Perfekt. Den här svänger om den, den ska svängas om och den svängs om. Ja, perfekt. Den svänger om där, perfekt. Och den svänger om där. Den svänger om, den svänger om och den svänger om. Den svänger om, perfekt. Och sen den. Perfekt. Det ser rätt ut nu, nu i alla fall. Så den här är färdig. Som sagt, kopplingen är inte den mest optimala. Men... Ja. Jakob ville ha en koppling, han fick en koppling så får han designa om hur han vill här också. Så ja så jag tänkte även visa då vårt nya ställe på Osiru, eller i Osiris, som ligger här borta. Här borta så håller vi på med ett nytt område, eller för det mesta så har Jakob hållit på med ett nytt område. Jag kommer bygga någonting här när jag väl hittar design till det. Så det här är en ny stadsdel. Vi kan flyga upp lite i luften så vi ser mer. Han har byggt lite höghus här, han har byggt ett McDonalds där borta. Jag och Robban på med ett casino här. Uh. In och redan biten. Sådär, jag tycker det här stället är jättemysigt. Så det skulle kul att se när det kommer upp lite mer byggnader. Jag pratade om att jag ska bygga en biograf bredvid McDonalds. Här. Så det, det kommer jag nog fokusera på att göra någon, någon dag. Här nere så äh, är, det, är det här han har tänkt att själva järnvägen ska vara då. Så ja. Så det ska vara kul att se när det här börjar bli lite mer äh, färdigt. Liksom. Eller inte färdigt, det kommer ju aldrig bli färdigt riktigt. Men liksom när det har hänt lite mer saker. Förutom det så vet jag inte riktigt. Jag vet inte hur mycket jag har visat i mina klipp egentligen. Här har jag försökt göra lite byggnader som är jättefula tycker jag egentligen. Uh. Så ja. Jag vet inte hur långt, det här, jag vet inte hur långt det här avsnittet blev nu men det blev något 90gk-avsnitt i alla fall. Förhoppningsvis ska jag göra fler 90gk-avsnitt som är lite längre och förhoppningsvis kanske med fler i samtal och sådana grejer. Uh, så ja. Tack så mycket för att ni har kollat på det här klippet. Hoppas ni har en bra dag. Så ses vi snart igen. Hejdå!